One. Det här är en film som jag ska visa nu som är ur ett skol- och lärarperspektiv. Men det är en bra introduktion för hur det är att arbeta inom stöd och omsorg. Och filmen har ett bra perspektiv på bemötande av brukare, eller elever som man säger i filmen. Skola, grundsärskola och grundsärskola med inriktning mot träningsskola och gymnasiesärskola. Och det är på träningsskolan som Kalle går. Hennes hår var satt och nynna på en sommarmelodi. Plötsligt sprang det till en gubbe, han blev ung och han blev rik. Han tog aldrig kallan, sparkade av stora skorna. Och så spottade han ut huset och sa: sköna på en ro, hon var vackra. Rakt i ryggen som en fula. Det var sommar, det var glädje. Och hon dansade och sjöng. Vad är det? Kiki. Bra, händer still. Vad är det? Vata. Bra, vad är det? Vata. Snyggt, Kalle. Kolla. Bra jobbat. Kiki. Fint du sitter. Vad är det? Händer. Bra, händer still. Det är en av sånt grejerna som man övar in i början när man lär sig sitta först, skjuta in stolen, händer still. Och just för att ska fånga Kalles koncentration helt enkelt. För annars kan han hålla på och fippla på olika saker. Hör inte vad jag säger. Händer still. Nej, det är fel. Händer still. Snyggt. Bra lyssnat. Vad är det? Att ta tass. Många barn med autism lär sig visuellt. Och har mycket enklare med det. Och har mycket svårare just med ljudmässigt, det vill säga att ljud, det är någonting mer kanske abstrakt och det försvinner, det är inte varaktigt medan bilder finns oftast kvar. Bra killen, snyggt! Och när Kalle jobbar så har han en målstege och när han gör rätt och han är väldigt duktig så flyttar vi framåt. Så det blir ett visuellt hjälpmedel för honom att se att det går framåt. Och när han är klar och gått till mål så att säga, då får han välja vad han har jobbat för. Och då använder han den här förstärkningskartan eller pexet. Och då plockar han upp sin uppgift. Jag vill ha, och nu valde han. TV. Ja, för att TV. TV, okej. Okay. Varsågod. Bra jobbat, Kalle. Vill du kolla på TV? Ja, okej. Okay. Bra fattat. Lite. Jag förstår inte. Ja, jag vill inte. Vill du ha busa, okej. Okay. Färdig, okej. Okay. Bra sagt! Klart du ska få busa! Färdig, okej. Bra sagt, pratat. Bra, Kalle. Ja, alltså det är lätt att tro att Kalle är kravkänslig. Och det hör det ofta. Ja, men han är så kravkänslig. Både från hemmet och från skolan. Och det stämmer inte, för han går gärna med på saker. Och då får man så här, ja, det är under vissa krav, vilka krav? Och så får man såga ner i vad är det egentligen som är svårt för Kalle. Det som vi har fördelen, det är att vi har en personal på en elev. Och det gör att man kan fokusera väldigt mycket. Och att alla har en kontakt, alla barn har ju en kontaktperson som fokuserar extra mycket på just den eleven. Det man kan säga att man jobbar mycket med, det är ju att de ska bli så självständiga som de kan bli inom deras potentiella utvecklingszon. Och lära dem själva hantera sin problematik. Och det kan ju vara allt från att, när jag blir så här arg, hur hanterar jag det då? Och så får vi stötta dem i det. Nej, nej. Busar du nu med mig och gör du någonting? Färdig. Är du färdig nu? Man jobbar mycket med ADL som är Active Daily Living. Som handlar om
hur man klär på sig, vilka kläder som är aktuella för vilket väder som det är ute. Det kan vara hur man duschar, det kan vara hur man borstar tänderna och det kan vara större saker också, som hur man lagar en trerätters middag och hur man dukar. Alltså, det här beror på vilken nivå våra elever är på. Hej Jakob. Mm. Hej. Hej. Snyggt. Fint att titta här. Vad är klockan? Tre. Tre. Snyggt. Mycket bra. Vad är klockan? Fem. Snyggt Jakob. När vi ser att de tar de här små små stegen, då blir man ju väldigt glad själv så att säga. Och det triggar ju en att fortsätta jobba. Och ibland så går det väldigt väldigt snabbt. Och ibland tar det väldigt lång tid. Och tar det för lång tid så får man ju fundera, kan jag göra det på ett annat sätt? För det är ju eleven som bestämmer egentligen hur jag ska jobba i slutändan. För att går eleven inte framåt, då är det någonting som jag gör fel. Eller någonting i miljön som är fel. Jag kanske ställer för höga krav. Jag kanske har för tråkiga övningar som inte är funktionella. Därför tar eleven inga steg framåt. Ska vi prova en ny siffra? Mm. 18. Mycket bra! Så ska det se ut. Träningsskolan har ju inte egna kursplaner. De har ju fem ämnen. Till skillnad från grundsära som har mycket fler ämnen. Och de ser lite speciella ut. Det heter ju inte svenska till exempel, utan det heter kommunikation. Lägg i ordning och berätta. Bogen blåser i bajon. Det är stor. Bogen bajon är splinket. Mycket bra, Jakob. Vi strävar hela tiden efter att han också ska vara social och kommentera sin omgivning. Och men han har oerhört nytta av det. Och det är vår uppgift att se till att det vi tränar har en hög funktionell nivå. Så att han använder sig av det. För att vi strävar ju efter att han ska använda det i verkliga livet. Inte bara i bänken. I vardagen. Men det är ganska speciellt just med träningsskolan, för det är en liten bortglömd skolform. Framförallt på lärarutbildningen så vet man ju knappt vad det här är för någonting. Och det är någonting som är otroligt viktigt att man har kunskap om det här. Därför att de här eleverna kostar ju väldigt mycket pengar om man jämför med en vanlig grundskoleelev. Och det är lätt att gå in och skära i det. Och då inser man inte vilka konsekvenser det får. De här eleverna är de som behöver de absolut bästa pedagogerna. Och de behöver de absolut bästa stödet. Ja, kul. Jag blir så himla stolt. De är så himla duktiga. Och att de, så här, att de vågar ställa sig där. Att de vågar ta plats. Att de vågar, eller att de tillåter andra att ta plats. Det är ju, de i publiken är ju lika duktiga som de på scenen. Man släpper fram sina vänner, att man supportar sina vänner, att man lyfter upp sina vänner och applåderar efteråt och säger åt dem vad duktig du var, du sjunger jättefint. Jag hörde jättemycket när jag satt där bak, det var bara bra jobbat från eleverna liksom. Och det visar ju på att det måste ju vara så att personalen faktiskt har lyft upp sina elever. Och då fortsätter eleverna att lyfta upp varandra. Och det är ett bra kvitto på att personalen sköter sig.